Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Idag så tänkte jag göra en video där jag kör lite simpla markarbetsövningar. Vi har byggt fram, vi är inte riktigt färdiga med bygget än. Men den första övningen som vi ska göra, den är där. Och där är det en galoppövning främst. Men vi kommer även köra den i trav då, i början. Men anledningen till varför de här övningarna är simpla är för att han inte är så jätte... Han är inte så jätteutbildad än, och det vet ni ju. Så att vi kör enkelt och bra tills dess. Men vi har även en till övning där vi ska lägga fram... tre stycken bommar till. Och vi kommer köra liksom som en åtta runt där. Och den är jättebra när man ska liksom få hästen lösgörande. Och alltså lära sig styra. För han är väldigt stor. Och det är väldigt mycket häst att rida. Så att den är jättebra för de övningarna. Tror du att det är godis? Ja. Men vi kör. Vi värmer upp. Och så kör vi igång. Så får ni hänga på. Girl, you should wear a name tag. Girl, you should wear a name tag. Let's go. Summer's gone, I'm latching on. Don't even know your name, but you're still in my head. Underneath rays of gold, your body, you're so close. No, I can't forget, no. When I saw you on the dance floor, oh, I saw you who saw me first. I guess it's history now and I shouldn't care, but it still hurts. I didn't realize the danger, 'cause you're the end of the rainbow. And the music was so loud, didn't catch your name over this crowd. Girl, you should wear a name tag, 'cause all I wanna do is to know your name. Girl, you should wear a name tag, that's the only way that I get your name. Girl, you should wear a name tag, it's too important to be your name. People go insane when you walk by. Girl, you should wear a name tag. Så, nu har jag värmt upp. Och han känns jätte, alltså, mjuk och fin. Lite tillbaka idag, lite seg. Men jag tycker ändå att han är riktigt fin. Det är lite hårt i paddocken, så det kan vara därför att han blir lite så. Men han känns jättebra. Och nu ska vi börja då gå på bommarna. Jag tänker att vi ska börja med den övningen som jag ska rida i en åtta. Bara för att jag ska få honom ännu mer med mig och ännu mer lösgörande. Så vi börjar med den. Och sen så går vi över och kör den andra då. Men jag kanske till och med börjar köra den i galopp först. Jag vet inte, vi får se. För han blir lite alltså slarvig när man kör upphöjt i trav. Då vill han bara liksom riva allting. Så att jag tänker att det kanske är bättre om han får lite mer fart och kör den i galopp. Men vi börjar i alla fall med att köra åttan. Så ser vi hur det går. Lose control of myself. Can't find you anywhere. Been trying for too long. I give up, I'm out of luck. Been looking everywhere. Doesn't make sense, no. So bring it back. 'Cause I need you on the dance floor. 4 a.m. and we go home. I guess it's history now and I shouldn't care, but it still hurts. I didn't realize the danger, 'cause you're the end of the rainbow. And the music was so loud, didn't catch your name over this crowd. Girl, you should wear a name tag, 'cause all I wanna do is to know your name. Girl, you should wear a name tag, that's the only way that I get your name. Girl, you should wear a name tag, it's too important to be your name. People go insane when you walk by. Girl, you should wear a name tag. Danger, 'cause you.
den här övningen, att rida en åtta, och i båda varven, men han var mycket lättare att köra i, vad blir det? Det blir högervarv, va? Ja, jag tror det var högervarv, då var mycket lättare. Men han är väldigt trött idag, kanske bara för att vi var ute en och en halv timme igår. Men han är ändå duktig och sådär. Men jag ska köra den här nu och jag börjar köra den i galopp, så ser vi. Ja, vi kör. Testar. Girl, you should wear a name tag. Ni vicious presenter. Girl, you should wear a name tag. Yeah, yeah, yeah. Summer's gone, I'm latching on. Don't even know your name, but you're still in my head. Underneath rays of gold, your body, you're so close. No, I can't forget, no. When I saw you on the dance floor, oh, I saw you who saw me first. I guess it's history now and I shouldn't care, but it still hurts. I didn't realize the danger, 'cause you're the end of the rainbow. And the music was so loud, didn't catch your name over this crowd. Girl, you should wear a name tag, 'cause all I wanna do is to know your name. Girl, you should wear a name tag, that's the only way that I get your name. Girl, you should wear a name tag, it's too important. Så, det gick lite riktigt som jag hade tänkt. Han var extremt trött idag, därav lite boxsprång lite här och var. Men alltså jag är så nöjd med honom. Alltså han verkligen ställde upp för mig. Även om han var så trött. Och alltså även om jag kom in fel och allting. Alltså han var verkligen alltså så schysst. Och det här är så bra övningar. För att få hästen lösgjord och få den med mig. Så att jag rekommenderar att köra de här. Typ en gång i veckan. Och om ni vill se fler såna här videos här. Så kan jag även göra liksom högre svårighetsgrad. Och att ni får följa liksom våran resa ihop till exempel. Så ni får jättegärna tumma upp om ni vill ha det. Så kan vi köra en gång i veckan med lite övningsvideos-ish. Så ja, jag är faktiskt jättenöjd. Och jag är skitsvettig. Så att ja, nej, men vi nöjer oss här. Tack för att ni kollade på denna videon. Så syns vi nästa.